Kan inte hjälpa till inne? Nej, jag tycker du gör det där så jättebra. Men kan inte du pyssla ner dina skärmar? Det vore jättebra. Jag gör det sen när jag hängt upp dem här. Den här då, ska vi se. Den lyser lite svart. Ska vi hänga de där kulorna, eller vad tror du? När man tänder om så är de jättestarka. Jag kan klä dem. Oj, oj. Det kan man ju snitsa till den lite sen efteråt så här. Vet du vad du kan göra? Om du ritar den där stjärnan först och så klipper vi ut den och så sätter vi den på ett hårt papper. Vad tror du om det? Ja, med en rundcirkel. Och så sätter vi. Ja. Kolla. Får se. Ja, det kan vi göra. Och så om man målar den och så klipper vi ut den och så på hårt papper. Ja, titta, det blir dumt. Hur ska vi sätta fast? Jo, då tänkte jag så här. Om du tar klistra på den, klistra på baksidan på den, så klistrar du fast den här. Den är mot hörnet. Så att någon utrymme om det. Så. Där. Kolla här. Nu kan du få tejpa, titta. Man tejpar fast den där bakom, ser du? Skulle du kunna bygga ett helt hus av tejp, tror jag? Ja, fortsätt så här. Det är jättebra. Man ser den bara. Där. Där blir det superfint. Den var jätterolig, Anna. Den var jätterolig. Kolla där! Fast med koppen! Jag ser dem. Nu har vi inte ansvar att ta snart koppen. Ja, den här tycker jag värst. Jag tittar att den där var pulkar. Ja. Allt, den där var kul. Pappa, jag ser små granar. Vad har vi köpt för någonting då? Gran. En sån där gran. Ja. Det blir fint. Du blir superfin ju. Ja. Jag tar en bild och skickar till farmor. Hur ska vi göra stjärnan här uppe då? Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Vet du hur hög den är? Nej. Den är 210 cm. Vet du hur hög jag är ungefär? Jag är ungefär 180 cm lång. Så den är så lång. Den är mycket längre än mig. Då måste du stå på en stol. Jag måste stå på en stol. Jag når inte upp dit. Jag är kortare än granen. Vet du hur många lampor det är i den då? Nej. Vet du hur många det är? Nej. 260 lampor är i den. Och jag dör imorgon. Ja. Ska vi inte ta fram granen? Jo. Ja. Här. Ja.
Hallå där, börjar du pynta redan nu? Huskis. Vet du vad vi ska göra? Nu måste vi prova att koppla in den här. Ska vi se om den lyser då? Är du med då? Ska vi tända granen? Mm. Då släcker vi ner här först här. Så det blir mörkt. Är du med då? 1, 2, 3. Tänk om det inte funkar. Det funkar inte. Nu, där är Mattias skriva. Kolla vilken fin gran. Den där var jättefin va? Åh, vad bra det där blev. Men du, nu måste vi ha massor med pynt, eller hur? Vi skulle ha köpt mera pynt. Ja, det borde vi ha gjort. Men vi måste få göra eget pynt också, eller hur? Ja, mm. Det här är den första pynt. Mm. Årets första julpynt. Vad får det? Fint. En såg. Ja, vad tror du Bella tycker om granen? Ett sånt de kan inte. Men du, nu måste vi göra eget pynt, eller hur? Ja! Bra!